Jag är på Scandic Malmen med Pernilla Rydmark. Du Pernilla, varför är vi här? Vi är här för att vi kickar igång ansökningen för 24 timmars business camp 2012. Och vi är här med de eventuella deltagarna för detta års hackathon ute på Hasseludden i Stockholm. Så att det är helt enkelt ett mingel för de som har idéer, de som kan programmera och de som kan designa nya webbtjänster. Och varför sitter vi just här? Finns det någon anledning att göra det här igen kanske? Ja, vi tror det. Vi tror att det behövs stimulering så folk kan hitta varandra, mingla, byta kompetenser, byta idéer, skapa lag helt enkelt som man kan anmäla till vårt event 24 timmars business camp. Och ansökningarna finns uppe nu. Var ansöker man? Man går in på 24hbc.se. Där ligger ett inlägg och där ligger lite länkar och så till ansökningsformuläret. Och vi stänger den 2 maj. Så från och med idag, 22 april, till 2 maj kan man söka om att få deltaga på 24 timmars business camp. Bredvid Pernilla sitter grundaren av 24 business camp, Ted Valentin. Hej Ted! Hallå, hallå. God dag. Trevligt. Hur känns det nu? Fjärde gången? Ja, det är fjärde gången i år. Det känns så jättekul att vi kör på. Det är jätteroligt. Jag är själv väldigt sugen på. Jag var med förra året och bara som arrangör kan man säga och hackade ingenting, men i år är jag jättesugen på att hacka själv, så det ska bli kul. Vågar du avslöja någonting om vad det blir för hacka i år? Jag har två idéer. Vi får se. Men den ena är Pinterest för hotell, en idé. Den andra är Foursquare listor för Facebook. Inga kartor. Alltså bägge de är väl lite, inte kartrelaterade, men liksom det ändå handlar ju om liksom fysiska platser. Vad är den största styrkan med de här evenemangen tycker du? Alltså hackathons i allmänhet menar du, eller? Alltså det är ju att man fokuserat liksom jobbar med en sak under en liksom med väldigt tydliga ramar liksom, att man vet så här, jag måste skapa någonting på 24 timmar då, i det här fallet. Och då tvingas man alltså fatta en massa svåra beslut och slänga en massa saker över bord också för att bli klar. Ofta blir det väldigt bra. Ofta kan det bli bättre att man bygger på någonting på 24 timmar än att man bygger någonting på 3 månader. Ofta blir det så att bygger någonting på 3 månader så kan det ofta bli så att det rinner ut i sanden för att man, du vet, man har för stora ambitioner och så liksom bara, det blir aldrig någonting. 24 timmar, då så okej, vad kan jag göra? Vad är det liksom, vad är jag bra på? Ja, men då får jag göra det. Och så får man liksom, ja, utmana sig själv också med de ramarna. Och då, det man upptäcker är att man blir väldigt, väldigt sporrad. Och så blir man sporrad också av att man har andra människor runt omkring sig som också liksom bygger saker på kort tid. Och så om man liksom, som jag upplever, som jag tror många upplever, så kan man göra mycket mer än man tror, och man liksom man sporrar sig själv att liksom, ja, bli mycket bättre än vad man trodde att man var. Det låter onekligen som att du rekommenderar hackathons. Slutligen, ansökan, de som faktiskt går vidare får komma till 24 business camp. Hur ska man göra för att övertyga juryn om att faktiskt vi har en bra idé? Släpp in oss. Alltså jag skulle säga att det handlar lika mycket, eller kanske ännu mer. Alltså idén är ju ganska viktig, men jag tycker det viktigare är att man har ett bra lag. Så här, att man kanske kan skriva lite om vad man gjort tidigare och liksom så. För det man brukar säga är så här, men idé är 1%, genomförande 99%. Och det blir extra tydligt på 24 Business Camp att det handlar om genomförandet. Det är det som ett hackathon handlar om. Det handlar egentligen mer om genomförande än idéer. Så att fokusera en del på det kanske i ansökan också skulle jag säga. Ja. Underbart. Hörrni, vi ses på Yasuragi.